Julen närmar sig med stormsteg. Är du orolig för att inte hinna med? Lugn, jag hjälper dig. Av mig får du en julkasse full med härligheter. Allt jag tycker ska vara med på ett julbord. Julskinka, Jansson, gräddstuvad grönkål, sill, lax, ris alla Malta, fast på mitt sätt. You name it, allt är med. Det enda du behöver göra, det är ju bort en trisslott online.